Åh, det är skönt att kunna tänka att kunna ligga och låta sig i sängen hela dagen och riktigt gosigt trycka in kudden så här med kinden, så kan man vända och den andra sidan som är alldeles sval och skön. Och på radion är det ändå radio, det är i 2 timmar, det tar nästan aldrig slut. Jag undrar vad det är. Och då var det kommer att hända efter nyheten, då är det alltid något helt annat. Om man skulle ta det vore rätt spännande att veta vad som händer sen efter 11. Om man den här luckan står det efter 11 på, om man skulle ta öppna den så kanske man får en aning om vad som händer sen efter klockan 11. Då öppnar vi luckan då. Lucka. Kommer ni efter 11? Ja, du vet jag inte. Då börjar vi då. Såja, allesammans. Näsorna. Börja med näsorna. Lätta. Man tar en nypa morgonluft i näsan. Ett och nyp. Och nyp. Och så örat. Nu ska vi stå på örat. 7, 12. We'll be right back.
God morgon och hjärtligt välkomna som sagt till Eldorado. Det här, nu är hela familjen, hela svenska eliten uppsträckta ur sängarna, rosiga och bulliga står ni där, redo att ta emot dagens dos av Eldorado. Ni har hört Dave Grusins drömorkester, The LA NWA New York Dream Band, i en upptagning gjord live i Japan. Eldorado har sina försänkningar. Hela radion just nu kokar utav en yster våryra. Reportrarna skickas ut över hela världen. Ner till Amazonas ångande träsk. Ut i storstadens asfalt, canyons. Genom Berlin, Bagdad. Bort mot det trolska Tibet. Eldorado har också skickat ut en reporter till Oslo. Varför skulle du åka till Oslo, Bertil? Okej, hur går tongångarna i Oslo? Du som har bestämt vilken låt vi ska synga i din drittsäck. Ja, får vi synger vi hela året. Ja, ett, två, tre. Sayana vår, sayana vår. Vi har vunnit, sayana vår. Sayana vår, sayana vår. Vi har vunnit, sayana vår. Norrmän, de går på tur, går omkring i lusekofter och sjunger Sayana vår.
Men det kanske inte stämmer. Så jag tänkte att jag skulle börja med att lyssna på norsk radio. Yeah man, och Bonnie Tyler jublar över att du äntligen får slippet här i Radiomotor med en låt från filmen Footloose, Fotkluten heter det, betyder det på norsk. Holding out for a hero. Och apropå helter, Johan Møllbakk Tellefsen, gratulerer med femårsdagen. Gratuleres med 25-årsdagen blir det på en måte. Nå kan du endelig åpne pakkene. Din tante har ringt og sagt at du har siklet på deg hele denne uka. Du ser jo ikke ut da, men med båt, fy og fy. Nå lønner det seg å kontakte Oslo NAF før du kjøper brukt bil. La radioen stå innstilt på 102,2. Det er den kanalen som er Radiomotor-kanalen. Radiomotor! For hele Norge. Nei, nå får du gi deg ikke tale om det. Bare kom, ja. For herrer. For herrer, ja. Rosa sko. I rosa. Ja, da trenger jeg ikke lenger ha med rørtang i venstre brystlomme hvis han skal kjenne meg en dag. Du kommer i rosa sko. Ja. Dansesko. Sier du det, ja? Ja. Der skal det bli artig sommer, gitt. Yeah, man! Og over at vi får slippe til i Radiomotor. Det sägs ju att man inte ska generalisera och säga till exempel att Tyskland ej är bra. Det ska man inte heller i allmänhet, jag tror. Men detta gäller inte om det land där norrmän bor. Norge, Norge, det är ett ruttet land. Norge, Norge, ett jävla rövarband. Norrmän, norrmän, de fiskar dåligt torsk. Om du ser en slisk och han sticker åt en fisk är han utan tvivel norsk. Ja, norrmän är förskräckliga, så fula och så små. Med slipsar som är äckliga, med norska blommor på. De larvar sig och sjåpar sig och jodlar och står i. Man frågar sig när det man de ser, hur korkade kan man bli? Tjo! Norge, Norge, det stiger aldrig fram. Norge, Norge, med ett hus i hem. Norge, Norge, du skamfläck på vår jord. Känn det står en stank ända ut i dagens bank från ditt norska smörgåsbord. Man borde ge en riktig smäll till Norge som nation. För att de har så fula fjäll och taskig folkpension. De gör ju inga bilar och cyklarna är kass. Och deras store endeskald, han heter Peter Dass. Norge, Norge, det är världens sämsta land. Norrmän, norrmän, de borde ta som hand. Norrmän, norrmän, det folk som Herren gav. En hopplös håg och en panna som är låg så att hatten ramlar av. Men det bimban, da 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 da. Vi har hört en total genomgång utav Norge. Det här gjordes ju för länge sedan innan de nya rönen som Bertil Höglund skaffat sig på sin reportageresa hade kommit fram. Den här uråldriga, antika mossinspelningen som vi djupt beklagar förstås har vi hämtat ut vår arkiv. Det är Helmer Bryds Eminent Five. Och där vippar grynet åldrig in med Puppe Slakthäster. Född fraktbläster, oäkta sambo med vampyren Vaktmäster. Välkommen till kändisfoajén här och stå inte i vägen nu, för nu ska vi snart knäppa er på pannan. Vernissage, slampan, otaliga gonggong syns här i hafsigt samspråk med framgångsrika snabbspriten Toto Lök. Som stod flöjta i farten med sitt hjärtas gam, bittan, ballstuk, där var det kul sagt.
Tennistorsken, vilken nätfjång, som vanligt stupsupig och slirande i örat på hundfångaren, herrmannekängs oraklet och labelperforatrisartisten. De har så långa namn i utlandet, frisörsnippen och börsballongen Sven Zeppelin, som satte djupa öron i väcket på dagens sprinterfotograf, min nya högaktiva Kodak spurt och extra snabba klick, tyckte juniorkexet Anders Valp. Här uppspolad i mungipan på Carmen saprosyten Olivia Vindelsvamp född från torsken. Lipat värre i lila leder, gula hinnan, svarta bältet, hårt i häcken. Värre kan det inte bli, vi drar oss tillbaka ut i det friska luften. Fåglarna syns klippa fri på ekorren, född svala. When you came to me, you said love could not erase the ever-present memory of another face. I tried to make you love me, how could I be if I'm gone.
1983 till exempel, då gjorde de såna här skivor. Ni hörde Michael Johnson ifrån LP:n Lifetime Guarantee, någonting som heter I'm Gone. Och när jag hörde den här låten så började jag ticka i bakhuvudet. Jag känner igen det här. Det var någonting, jag har en versrad som påminner om något annat. Och jag började klättra som en babian i skivhyllorna hemma. Jag tänkte, det här påminner om en annan låt. Det är säkert någon av mina obskyra rariteter med... Nej, men det var det inte. Det var den här jag hade tänkt på. Oh,
smärtsamt smackande trummor In the Air Tonight. Phil Collins låt, en gammal skivbekant vid det här laget. Så gammal och så kär skivbekant att den knastrar som själva regnbågen där i starten. Vad hade nu den med Michael Johnsons låt att göra? Ja, ibland är det svårt att spåra vad man egentligen hör i en låt. Den rad som fastnar tydligast i In the Air Tonight är det här I've been waiting all my life for this to happen. Ungefär så. Och den glöder igenom hela låten. Så fort jag hör någonting som påminner om det så gåtfullt är det. Vi fastnar för ett litet fragment av sången. Och sen byggs resten upp. Men nu då, Bertil Höglund, nerdumpen som en glad gröngöling, en vimlande sparris i Oslo. Hur gör man då? Hur bar det åt, Bertil? Ja, när jag frågade min portier på hotellet var man ska gå någonstans så sa han, åk till teaterkaféet. Jamen! Och här har jag träffat två norska damer. Vad heter du? Jag heter Ellen Horn. Hilde Andersen. Om jag skulle gå ut ikväll, det är fredag ikväll, och jag ville träffa lite trevliga och pratsamma norrmän och norskor, var skulle jag ta vägen då? Ja, det finns ju utallige steder i Oslo. Etter hvert i løpet av det siste året så har det sprettet opp tusenvis av nye kaféer, og vi begynner å komme på høyden med Stockholm faktisk. Så ja, vi har sjakkmatt, vi har Felix, vi har steder hvor du kan danse, diskoteker, teaterkaféen her. Ja, vi ville foreslå Klubb 7, som ligger rett nede i veien her, som det er ikke akkurat et diskotek, men en slags jazzklubb. Nei! Den er stengt. Den er stengt! Den gikk konkurs i forrige uke. Ja, og det er virkelig trist, for det har vært et kjempesentrum for musikk og kultur i mange, mange, mange år. Masse svensker som har vært der og spilt. Om man skal sitte i lugn og ro någonstans og prate, hva skal jeg gå da? Ja, hva sier du til å bli med oss da? Det har seg sånn at vi skal ha en fest i kveld. Så du kan godt komme der. Yeah, man! Yeah.
Det låter mer och mer svart musik om Eurythmics. Det finns en ny LP klar med dem nu. Den heter Be Yourself Tonight. Det är alltså LPns namn. Vi har hört en låt ifrån den. There Must Be An Angel Playing With My Heart. Och här fanns då en typisk gästartist, Stevie Wonder, på munspel. Ni har hört Eurythmics. På samma våglängd. Det var väldigt mycket att välja på. Jag valde ett litet brev med små, alldeles vårblå moln. Här står det Mickey Mouse och Mickey sitter i ett rött plan på väg ut ifrån brevpappret. Så står det då, hej Eldorado, jag vill höra Pointer Sisters med den där låten som var med i baggen. Jag kommer inte ihåg vad låten heter. Min mamma vill höra ZZ Top. Men vi vet inte vad den låten heter och den var också med i... Alltså, Charlotte som har skrivit det här brevet, hon som snart är 8 år. Vi kan inte ha med mammas låt med ZZ Top. Det skulle bli alldeles för obehagligt så här mitt på söndag. För medan sån musik, det finns det speciella program. Det vet säkert mamma också. Prata med henne, Charlotte. Men din låt med Pointer Sisters, den tycker jag. Just det. Stay.
på samma våglängd. Ett speciellt meddelande till Pointer Sisters USA. Kan inte ni komma hem och dansa i min garderob? Det skulle kanske inte gå förstå. Det vore inte så bra för karriären, men det vore väldigt trevligt. Just det där bohon mitt bland kavajerna. Men nej, det går nog inte. Men ni kan skriva till på samma våglängd. Ja, alltså inte Pointer Sisters då, men ni kan skriva till på samma våglängd och önska dem. Och då behöver man en adress. Då tar man på samma våglängd Sveriges Riksradio, Eldorado 10510 Stockholm i evighet och så vidare. Alltså Eldorado, Sveriges Riksradio 10510 Stockholm. Jag kan inte sitta och hålla på och tjata dera tiden. Vi skulle ju över till Oslo. Hur går det nu för Bertil? Hur har det? Hur mår det Bertil? Hur går det i Oslo? Jag har alltså blivit bjuden på fest och Anders är namnet. Trycker vi här då. Vi ser vad som händer. Hallå? Ja, jag söker Hilde Andersson. Ja, det är mig. Välkommen upp. Tack. Nu befinner jag mig ute i köket här. Ska vi se, nu har jag träffat en person som heter... Kim Björnqvist. Om du fick bestämma, vad skulle du vilja ändra på här i Norge? Öppningstiden. Vi har ju Volvo, Saab, Björn Borg, Stenmark, Ingmar Bergman och ABBA. Vad har ni här i Norge? Sverige. Svensk TV. Vi har Eldorado hver söndag. Vi har Ingmar Bergman, Liv Ullmann, Björn Borg, Volvo, Saab, Ingmar Stenmark och ABBA. Nu tror jag att du skojar lite grann med mig, eller hur? Nej, långt ifrån, nej. Det gör vi inte i Norge då. Det är förbjudet att skoja i Norge. Kan du säga något intelligent på norska? För Sverige i tiden. Vad är det skönaste du vet? Det skönaste jag vet, det är att sova så länge på söndag morgon och slipper höra på Eldorado. Yeah, man! Mina damer och herrar, här kommer världens bästa radioprogram. Gör det klar, för vi ger dig nu den enestående chansen till att höra Eldorado. Eldorado, världens bästa radioprogram. Jag heter Ellen Horn. Ja, rätt för jag kom hit till denna trevliga festen här så drev jag och bröt fribrytning. Fribrottning? Fribrottning. Vad ska du göra den 17 maj? Då ska jag pynta mig och stå tidigt upp på morgonen och så ska jag sätta ut flagg i verandakassen min och så ska jag se på 17 maj-tåg och så ska jag säkert la vegedosis. Vet du vad vegedosis är? Ellen, vad är det skönaste du vet? Skönaste jag vet? Det måste vara... havet. Da känner du en väldigt sån närhet både till dig själv och till hela den världen som du trots allt lever i när och då. Och närhet med de du är glad i och få liksom vila till att tänka på ting som är viktiga för dig. Du, innan jag sovner så har jag så väldigt många rara tankar. Så igår kväll så låg jag faktiskt och tänkte på att jag hade känslan att jag hade nettopp varit i Paris och klippet håret. Så var jag så väldigt rädd för att de skulle bli sinte för mig. För vi driver och drar varandra i håret och visst håret då är för kort så är det lite farligt. Och så drömte jag eller tänkte att håret mitt plötsligt var blivit ända kortare och växte inover istället för utover. Visst du skönner vad jag menar. Om du hade det yttersta ansvaret för invandrarpolitiken i Norge, vilken svensk skulle du förbjuda inresetillstånd då? Lillen Eklund. Mama.
Så här års, med öppna horisonter, börjar man få överblick över skivfloden. Och det här är nog antagligen en av topparna på isberget, som vi kommer att minnas det från 1985. Eurythmics LP Be Yourself Tonight. Här var det Aretha Franklin som sjöng tillsammans med Annie Lennox i Eurythmics. Och låten med den passande titeln Sisters Are Doing It For Themselves. Det är en sprallig skiva de har gjort, full av partystämning. Det är blåsiga byxor på både Annie Lennox och Dave Stewart. Inspirerat då med klassisk Beatles kvalitet, alltså 8 kanaler som Beatles hade när de gjorde Sgt. Pepper i en liten studio i Paris. Då ska vi höra en mjukt framglidande klassiker. Paul Simons Slip Sliding Away. Slip sliding away, slip sliding away. You know the nearer your destination, the more you slip sliding away. I know a man, he came from my hometown. He wore his passion for his woman like a thorny crown. He said, Dolores, I live in fear. My love for you is so overpowering, I'm afraid that I will disappear. Slip sliding away, slip sliding away. You know the nearer your destination, the more you slip sliding away. I know a woman became a wife. These are the very words she uses to describe her life. She said a good day ain't got no rain. She said a bad day's when I lie in bed and think of things that might have been. Slip sliding away, slip sliding away. You know the nearer your destination, the more you slip sliding away. And I know a father who had a son. He longed to tell him all the reasons for the things he'd done. He came a long way just to explain. He kissed his boy as he lay sleeping, then he turned around and headed home again. His slip sliding away. You know the nearer your destination, the more you slip sliding away. God only knows, God makes his plan. The information's unavailable to the mortal man. We're working our jobs, collect our pay. Believe we're gliding down the highway when in fact we're slip sliding. Slip sliding away, slip sliding away. You know the nearer your destination, the more you slip sliding away. Slip sliding away, slip sliding away. You know the nearer your destination, the
more, your slip sliding away. Simon. Vi kommer att göra ett experiment nu. Vi kommer att se hur väl er skall fungerar. Den här låten kommer, om ni sitter kvar vid er radioapparat, gör det, kommer att dyka upp efter nyheterna i ett helt annat arrangemang utan ett enda instrument. Men mera om det efter nyheterna. Det här kanske ni känner igen. Just det. Det är den här vårfjärilsspralliga låten med Dave Grusin. Det är allt som kommer hända innan nyheterna. Hej så länge! God morgon, mitt herrskap och hjärtligt välkomna. Här skulle egentligen ha följt då som vanligt en genomgång av svenska husmanskoster genom tiderna. Vi hade tagit kommit fram till ärtsoppan, en stor balja, men på grund av en korvstoppningsfel ute i Stora Edamerhallen i Älmhult, där en ung kvinna i 26-årsåldern har fastnat i den stora frysboxen och nu är på väg in mot sågbladet fastbunden på stora isterbands sågklingan. Hur kommer det här att sluta? Här måste vi tyvärr bryta. Tyvärr, det här måste utgå. Vi kan inte sända sånt här i radio. Det skulle väcka en stor folkstorm och ett svall av indignation. Vi kommer tillbaka med en genomgång av edamerns betydelse för växtligheten i det inre av Samoaöarna. Något så fånigt har jag aldrig hört. Slut på det här.
Trädet växer. Det gör aldrig husen. Om man ska ha så många fruar. De ska ha så stora bröst. Ja, de ska ha så röda läppar. Man ska sitta som en fyrbåk i vimlets yra jämt. Man ska åka i så långa bilar. Över breda gator. Man ska sväva i blanka jetplan över sju blå hav. Och sen ska man gå i skymningen och höra orkidéerna läspa. Tankarna landar. Det gör aldrig molnen. Man ska vakna ur den här drömmen och sluka solen, resa sig ur sömnen. Fönstret är fullt av fåglar. Och titta, där ute växer trädet. Det gör aldrig husen. For you and me, it may not be
that magic feeling never seems to last. And while the future's there for anyone to change, still you know it seems it would be easier sometimes to change the past. I'm just one or two years and a couple of changes behind. My lessons at love's pain and heartaches too. Where if you feel too free and you need something to remind you, there's this loneliness springing up from your life like a fountain from a pool. Fountain of sorrow, fountain of light, you've known that hollow sound of your own steps in flight. You've had to hide sometimes, but now you're all right. And it's good to see your smile. Fountain of sorrow, fountain of light, you've known that hollow sound of your own steps in flight. You've had to struggle, you've had to fight to keep understanding and compassion in sight. Fountain of Sorrow, Jackson Browne. Innan han hade börjat fundera på att kanske armbåga sig in på hitlistorna, innan han hade börjat kompromissa med rocken och lagt på extra plåt, åtminstone en liten lätt metallkavaj uppträder han ju i numera. Fountain of Sorrow ifrån albumet Late for the Sky. Eldorado, den glada guldgruvan. Den slutar aldrig. Fast i Eldorados klor. Och guldgruva är det. Vi letar djupt ner i de här Joakim von Anka-lika schakten i grammofonarkivet. Förra timmen hörde ni en låt som heter Slip Sliding Away med Paul Simon. Det finns ett band som heter The Persuasion. Ja, ett band. De är fyra stycken killar som använder sina röster, sina stämband bara. Jag har hört skivor med dem i 10-15 år. Det har inte spritt sig särskilt långt. Det dök upp en ny LP med dem 1984, förra året alltså. Och på den fanns en version utav Paul Simons låt Slip Sliding Away. Fyra röster. Boom, boom, boom. Slip sliding away, slip sliding away. You
you know, the nearer your destination, the more you slip sliding away. Slip sliding away. Slip sliding away. You know, the nearer your destination, the more you slip sliding away. I know a man came from my hometown. He wore his passion for his woman like a thorny crown. He said, Dolores, I live in fear. My love is so strong for you, I'm afraid one day I just might disappear. But right now I'm slip sliding away. Slip sliding away. You know, the nearer your destination, the more you slip sliding away. I know a woman became a wife. Lord have mercy. These are the very words she used to describe her life. But she said, a good day is a day I ain't got no pain. But she said, a bad day is when I lay in bed just thinking about things that might have been. But right now, Lord, I'm slip sliding away. Slip sliding away, yeah. Destination, the more you slip sliding away. I know a father who had a son. He longed to tell him the reasons for the wrong he done. I came a long ways just to explain. Just this son, as he lay sleeping, then turn around, headed home again. He said, son, I'm slip sliding away. Slip sliding away, yeah. You know, the nearer your destination, the more you slip sliding away. Lord have mercy. God only knows. God only knows. God makes his plans. God makes his plans. Information unavailable to the mortal man. Every day you work your job. Friday collect your pay. But you think you're gliding down the highway when in fact you slip sliding away. Slip sliding away. Slip sliding away. You know, the nearer your destination, the more you slip sliding away. Lord have mercy. Slip sliding away. Yeah, slip sliding away. Yeah, yeah, yeah. You know, the nearer your destination, the more you slip sliding away. Lord have mercy. La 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 la. De är fyra stycken: Jerry Lawson, Herbert Tober Road, Jimmy Hayes och Jay Otis Washington. Tillsammans The Persuasions. Här med Paul Simons låt Slip Sliding Away. Ifrån ett album som kom 1984 med titeln No Frills. I Triumf landsätts det i din radio mellan klockan 10 och 12 varje söndagsförmiddag. Eldorado. Och nu har Per Fontande hunnit fram till platsen. Ni hörde en rad märkliga läten innan vi satte igång klockan 10 idag. Det där är det som blir över. I radio har vi inte censur. Här kan man säga Olof Palme är en statsminister utan att bli stoppad. Men det finns censur på bio. Per Fontander besökte platsen för brottet. Ja,
vi sitter här uppe på filmcensuren i en av våra små biosalonger. Det är bekväma skinnstolar, det är dämpad belysning, det är en röd ridå framför bioduken. Och när vi som granskar omkring 300 långfilmer i Sverige tittar på de här filmerna, så är det precis som på bio. Ljuset dämpas långsamt, ridån går ifrån och så börjar dramat spelas upp på vita duken. Varför censureras filmerna egentligen? Ja, därför att Sveriges riksdag har bestämt att det ska vara så. Och så har det varit sedan 1911 när vi började. Hur ofta sätter ni saxen i de filmer som rinner igenom den här filmcensuren? Ja, ett radikalt sätt att sätta saxen är ju att förbjuda filmen helt och hållet. Och det gör vi med ungefär ett halvt dussin per år. Sen klipper vi väl i ytterligare 30-tal. De flesta av dem är då vuxenfilmer där vi tar bort grovt våld framför allt. En del, några få, klipper vi för att kunna få ner dem till en låg åldersgräns, exempelvis 7 år eller helt barntillåten. Vad är det egentligen stort sett som ni klipper bort? Ja, tittar man på lagtexten, så det vi ska ta bort är det som kan verka förråande eller skadligt upphetsande eller förleda till brott för vuxna. Och för barn, sånt som kan förorsaka psykisk skada i olika åldersgrupper. Det är vad lagen säger. Sen är det vi som tolkar och gör bedömningar av detta. Och kort sagt innebär det att allt våld i porrfilmer och grovt utdraget sadistiskt våld i andra vuxenfilmer, särskilt om det inte har någon funktion för handlingen eller för sammanhanget, och särskilt om inte filmerna är av hög konstnärlig kvalitet, då går vi in med saxen. Men om man jämför med till exempel 30-talet, vad tog man bort då på den tiden? Ja, principiellt tog man bort samma saker, fast filmerna såg ju helt annorlunda ut då. Jag tror att de som granskade film på 30-talet, de skulle vrida sig om de såg en hel del av de filmer som vi ser idag. Det har förändrats kolossalt. But I like chicken cuts. Kommer den här trenden att fortsätta? Släpper ni igenom våldsscener om 10 år som ni normalt sett klipper bort idag? Ja, det där har vi frågat oss också, därför att idag släpper vi igenom sånt som inte var gångbart så sent som på 50-talet. Och vi har undrat ibland var gränsen går för vilka rysligheter man kan åstadkomma på film. Ibland tror vi att vi har nått taket, men man vet ju aldrig. Äventyret fortsätter. So incomplete when you're not here, I'm just obsolete.
I Love You Like a Ball and Chain ifrån Eurythmics nya LP. Den ligger ute i skivaffären, alldeles spritt språngande, elektriskt ny och tickar. Be Yourself Tonight heter den. Tick, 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 klick, klick, tick, tick. På samma våglängd. Jag har det. Splapang, här kom det ett nytt brev med Mickey Mus på. Det är tydligen ett av favoritbrevpappren. Mickey Mus i rött litet flygplan, alldeles förskräckt, rakt in i ett blått moln med flygrasögon, tillbakadragen i pannan. Skriver Lena i Östersund så här då: hörde en låt för många år sedan på radio. Sen har jag letat i varenda skivaffär. Låten heter The Leader of the Pack, tror jag. De som sjunger, tror jag, heter Shangri-Las. Men jag är inte säker. Lena, det är jag. Is she really going out with him? Oh, there she is. Let's ask her. Betty, is that Jimmy's ring you're wearing? Mm-hmm. Gee, it must be great riding with him. Is he picking you up after school today? Mm-mm. By the way, where'd you meet him? Never know. Det här var Leader of the Pack. Stolt på cykeln. Alltså Lena i Östersund, du hade sökt den här låten och den heter Leader of the Pack och det är Shangri-Las som sjunger. Gör som Lena, efterlys era låtar och ni får dem utmanglade i varenda radio i hela svenska hushållet. Och då skriver man till, som Lena gjorde här, Eldorado, Sveriges riksradio 10510 Stockholm. Alltså Eldorado, Sveriges riksradio 10510 Stockholm. Hollywood Hotel. Den
blodröda biosammeten rämnar. Draperierna glider åt sidan. Dagens bröd och skådespel är ofta brutalt. Per Fontander besökte våldets väntrum, statens biografbyrå, och pratade med Gunnel Arbeck. Ni hörde dem tidigare. Per Fontander har fler frågor till Gunnel. Hur ser en vanlig arbetsdag ut för din del? Jag kommer hit på morgonen och dricker kaffe tillsammans med mina kollegor och planerar hur dagen ska se ut. Och i allmänhet finns det då någon film som vi ska ta itu med, och då ser vi på den. I'm gonna kill him, I swear I'm gonna kill him! Och konstaterar om det är några problem med den eller inte. Sen ringer kanske någon intresserad journalist och frågar om någon film. Sen är det någon som hör av sig för att de vill komma hit på studiebesök. Sen är det någon som hör av sig för att de vill komma hit och arbeta. Det är faktiskt ganska populärt. Sen ringer något av filmbolagen och säger det här var problem, eller så här kan ni inte göra, eller kan vi inte komma överens om en åldersgräns här. Ja, så går dagen. Sen när min arbetsdag är färdig, då sätter jag mig på tåget i Uppsala och läser en god bok i en timme, och när jag kommer hem så har alla problemen spolats ur min hjärna. Blir du själv illa berörd av sånt som du tror berör andra illa? Ibland blir jag väldigt illa berörd. Och det har hänt, det var visserligen ganska länge sedan, men det har hänt att jag inte riktigt har velat se färdig den film i ett sammanhang, därför att det var för obehagligt. Vad är det absolut vidrigaste du har sett i en film? Det var en sekvens ur en film som heter Nightmare City, som vi förbjöd helt och hållet. Och det var den som jag inte riktigt ville se i ett svep. Där kom några såna här zombies eller monster eller vad man ska kalla dem för. Från en annan planet eller någonstans ifrån, neddykande på en amerikansk flygplats. Störtade bland annat in i en tv-studio där det först gick en inspelning. Och satte knivar i folk. Och när de kom till ett ställe där de skar rakt in i en kvinnas bröst. Och vred om och vred om och vred om. Då gick jag ut. Thank you.
Det finns mycket gästartister på Eurythmics nya LP. Här fanns Elvis Costello med i låten Adrian ifrån albumet som heter Be Yourself Tonight. Per Fontander är kvar på Statens biografbyrå i samtal med Gunnel Arbeck. Vad händer med de bortcensurerade filmsekvenserna? De lägger vi på lager i hemliga rummet. Vårt klipparkiv. De förvaras där, i princip för evig tid. Sen har vi viss nytta av dem också, därför att när det kommer en mängd såna här studiebesök eller andra intresserade människor som vill se våra klipp, så är vi skyldiga att visa upp dem, och vi gör det också gärna som underlag för diskussioner. Inte minst med de många unga människor som kommer och besöker oss. Vem som helst får alltså titta upp till er och se på de bortklippta filmsekvenserna. Ja, vi lyder under den svenska offentlighetsprincipen, som ju är unik i världen i och för sig. Och det innebär att våra klipp betraktas som offentliga handlingar, så att var och en svensk medborgare har rätt att komma upp och titta på dem. Hur många filmer ser du varje vecka? Jag ser normalt en film om dagen. Ibland kan det bli två om det är trångt. Du måste ju bli väldigt trött på biofilmer. Man kan lika lite bli trött på film som man kan bli trött på att läsa böcker. Det är en sån enorm spännvidd mellan filmerna. Det finns lika stort utbud där som det finns när det gäller litteratur. Så själva mediet tror jag inte man kan tröttna på. Och även om man emellanåt tvingas att rätt koncentrerat se rätt mycket våldsfilm och annat som man kan kalla som smörja, så finns det ju också högtidstunder när de riktigt bra filmerna kommer, och då slåss vi om att få se dem här uppe. Säkert många som tycker att det här skulle vara ett drömjobb. Ja, inte minst barn som jag träffar tycker det. Jag försöker faktiskt också gå på bio på min fritid. Dels finns det ett och annat som jag missar trots allt här uppe. Och dels så tror jag det är bra att försöka lära barn att se skillnaden mellan bra och dålig film. Och ett väldigt bra sätt att göra det är att gå på bio med dem. Det är nog helt annat att gå på bio än att sitta och se på tv och video. Och film är bäst på bio. Jeg ved jo, du er min.
Gruppen som har det italiensklingande namnet Rockasino, Rockasino, jag vet inte hur de vill uttala sig. Ulla Kold heter hon i bandet som sjunger i Gee Up. Öppnar uppslagsboken. Bredder, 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 bredder. Stockholm, även kallat Nordens Venedig. Namnet Stockholm dök för första gången upp i urkunderna år 1252. Enligt dåtida snack projekterade Stockholm av Birger Jarl i skydd av en simultant uppförd fästning. Stockholm har sedan varit skådeplats för välregisserade scener och sammanstötningar, varav kan nämnas Stockholms blodbad, sommarolympiaden 1912, Stockholmsutställningen 1930, Berzeliuparkbråken på 50-talet, modskravallerna och kårhusockupationen på 60-talet, samt öppnandet av en oöverskådlig härva hamburgerrestauranger, salladsbufféer och vampdiskotek på 70-talet. Ej att förglömma Stockholms stabskompani, Stockholms superfosfatfabriksaktiebolag samt Stockholms studentsångarförbund. Dessutom är Stockholm omnämnt i låten Stockholm Sweetening, skriven utav soulsnubben Quincy Jones. Här är en unik inspelning från 1965 med John Hendrix. Hej då. I never figured I'd like the Swedish cold. It's not my time of year, but now I'm happy just as long as I know my Stockholm sweetening's near. I never figured I'd like the winter winds that blew in Stockholm town,
but now I'm happy just as long as I know my Stockholm sweetening's round. Stockholm to me is full of Swedish type sweetening. That's where I'll be whenever winter winds blow. If I'm in Paris or Rome or London town, when winter's in the air, I head for Stockholm right away, 'cause I know my Stockholm sweetening's there. Stockholm to me is full of Swedish type sweetening. That's where I'll be whenever winter winds blow. If I'm in Paris or Rome or London town, when winter's in the air, I head for Stockholm right away, 'cause I know my Stockholm sweetening's there. Thank you. Noel Dukes, ladies and gentlemen.